Varmt välkomna till Gullarullans äventyr. Det är 2 dagar före jul och jag har åkt på en dunderförkylning. Så jag bara ligger här och accepterar att det är som det är och kurera mig. Så det jag kan göra mellan kureringarna och sovpassen är att redigera lite film. Så nu har jag kommit fram till filmen där vi lämnar Brake och där vi vaknar med en himla överraskning. Så stark överraskning att jag till och med svär, vilket inte tillhör vanligheterna. Jag hinner nog kanske posta den här innan jul. I sådana fall önskar jag er god jul och tack så hemskt mycket för att ni tittar och följer oss på våra äventyr. Ta hand om varandra. Ja, det är så jävla kallt. Johanna vaknade med 11 grader på sin termometer. Jag hade hela 13 grader eftersom jag ligger lite högre än henne. Men shit, vad kallt det är. Vad kallt det är att gå upp. Oh, kan inte bara någon komma och fixa värmen här nu i Brake? Vi får åka och köpa en fläkt, en värmefläkt, och sen så får vi helt enkelt stå på el resten av tiden. Det här är ju fruktansvärt. Vi hade ju tänkt att vi skulle på solsemester och ha små solklänningar och AC-fläkt för den heta värmen. Vi tänkte inte på att det skulle bli kyla precis. Men vi lär oss. Nästa gång är vi mer rustade om vi åker på höstresa. Så nu tänker jag, det här är sista morgonen det är så här kallt. Sen kommer vi ha en värmefläkt. I Friedrichstadt när vi vaknar imorgon så kommer vi ha en värmefläkt. Så idag blir det att leta efter en värmefläkt. Nu har jag fått varmt lavendelte här och min sklinga. Vi har tände ljus. Vi har på oss alla varma kläder vi har. Vi värmer oss vid gasspisen. Till och med den här lampan. Den här känns som att den värmer fast den inte gör det. Men det här värmer i alla fall. Protinellan har stelnat för att det är så kallt. Nej. Jag brukar vara rinnande. Ja. Då förstår ni hur kallt det är när protinellan till och med har stelnat. Nej, men det känns jättebra att åka iväg och köpa en värmefläkt idag, eller hur? Ja, absolut. Vi köpte ju en AC för våra varma heta nätter här på resan som vi inte använt. En liten bärbar. För maxifanen funkade jättebra så vi har inte behövt den. Men så kom Johanna på, tänk om den också ger värme. Som vissa såna här typ luft, vad heter det? Luftvärmepumpar gör. Att det kan både vara AC och värme. Fast så måste vi stå på el resten av tiden tills vi åker hem. Just nu kan jag längta till vårt värmehus faktiskt. En varm dusch och ett varmt hus och duntäcke och mer kläder och tjocka strumpor. Men vi lär oss ju. Vi vill ha mer vinterbonat. Tjockare gardiner, matta på golvet, tjockare tofflor, tjockare strumpor, varmare kläder. Så vi lär oss. Idag är det riktigt ruggigt och dimmigt och regnigt ute. Men vad gör det ut på tur, aldrig sur? Vart var bananerna? Det är 5 grader kallt i Brake.
Så det var ju rena tropiska klimatet med 11 grader i husbilen. Det, nu har det verkligen slagit om till höst. Så nu ska vi ut och röra på oss lite så att vi får upp värmen i kroppen i Brake innan vi far vidare till Friedrichstadt. Och här hittade vi en liten park som vi ska utforska och sen gå längs med vattnet. Så fint och ut igår där vi satt på restaurangen. Undrar om det går att filma när det är så här kallt. Jag vet ju att den blir känslig om den kan bli för varm, men den kanske kan bli för kall också. Jag vet inte. Här är någon liten maskinutställning i parken. Vad står det här? Jag vill inte gå i gräset för då blöter jag ner mig. Vad står det? Svis eller vinkel mitt glas bläser. Det låter ju som att där har vi en glasblåsare som skulptur. Har det varit ett glasblåseri här? Det vet man inte. Men ja, någonting med glasblåseri i alla fall. Kan vi se om de hittar mig då, vart jag gick in. Och här har vi då Schiffbauplatz, Oltmanns Werft. Segelskiffen. Är det segelfartyg eller sekelskiften? Reparaturbetrieb. Ja. Kan det vara olika turbomotorer för skepp? Det verkar vara mycket när det gäller skepp och sjöfart här. I den här. Så där ser nästan ut som, jag vet inte vad det ser ut som, tåg. Eller? Någon tillverkning. Eisenbiegemaskin. Ismaskin. Islossningsmaskin. Jag bara gissar, jag har ingen aning. Det här ser ut som en sån här som min bror hade när han var liten. Ångmaskin. Kanske en ångmaskin. Ja, dampf, ja. Dampflade. Dampf är ju ånga. Dampflade overhållvinde. Ja, någon form av ångmaskin. Och vind. Ja, tänk vad roligt det vore om man kunde alla språk. Kunde man bara slå om. Nu slår jag om och tar fram min tyska del. Och så kan man ha tyska fina kläder. De där som jag älskar, klänningarna och blusarna. Traditionella. Mer, kanske mer österrikiska kläder i och för sig. Hur är det, Skrullan? Vad sa du? Hur är det? Det är bra. Ja? Jag värmer mig här i... Ja, man blir ju lite varm av att röra sig nu i alla fall. Ja. Och han verkade inte vilja gå in direkt, fast det var så kallt. Gå in i husbilen, gå tillbaka till husbilen. Nej, ibland. Han vill vara ute och nosa och bajsa. Ja. Men han stannar på varenda ställe, det är därför vi inte kommer. Ja, jag tänkte om du inte såg att vi gick in igen i muren. Nej, vi sa att vi skulle hit. Ja. Jättefin park. Så får vi se lite hav också innan vi går. Eller sjö, eller vad är det? Jag vet inte. Är det någon vik det här? Ja, oh. Ah, man kommer inte runt här. Jag tänkte man skulle komma runt till den där Brake-skylten. Men det kunde man inte. Gud, vilken dimma det är alltså. Va? Jaha, verkligen. Dimma. Då får vi gå tillbaka. Som en söndag
i stillhet och snö. Ingen oroskänsla som vill tränga sig på, som en slipad sten i en spegelblank sjö. Så självklar, men så vacker ändå. Här är då den charmiga historien om Brake. Här är lite Ljugen som jag älskar, Ljugendhus. Som är liksom så mjuka, härliga former, utsmyckningar. Det huset är jättehärligt tycker jag också. Oh. Vidare för utforskning. 5 grader är det här i Brake. Det är det. Undrar vad det är hemma. Har du kollat vad det är hemma? Mm. Det är säkert jättevarmt. Det skulle regna tyvärr på dem på skördefesten. Mm. Ja. Helt otroligt. Det är helt vitt här. Man såg ju liksom till andra sidan igår. När man satt. Vi satt på den restaurangen där. Det är liksom 5 grader här i Brake. Hemma i Borgholm har de 11 grader. Inte för att det är varmt det heller, men det är lite märkligt att det är varmare hemma än här. Ja, så det såg man inte så mycket av. Precis. Ser man liksom knappt skylten där. Brake. Gud, vilken dimma. Här har de från kriget. Statyer från kriget. Här står det massa saker om segelfart. Ja, för er som kan tyska får väl trycka på den här och kolla. Här är en container. 10,7 meter. En containertyp. Det kanske är sådana som har varit här och hälsat på. Det är liksom längd och djup och hur det ser ut här. Det verkar det ju vara. Hur djupt det är. Jag kommer inte ihåg vad det där heter för ja, landsprofil och stormar och ja. Nej, men det var den här lilla parken med den fantastiska utsikten. Man ska liksom aldrig vänta. Vi tänkte ändå gå. Ja, men ska vi gå och filma här nere? Det är så himla fint. Nej, vi kan göra det imorgon bitti. Är det sant? Ja. Ja, jag ska till den här gatan, vet du vart den är? Så visste du det? Ja, jag kan ju kolla på min GPS. Så visar jag när jag skulle köra. Ja, men perfekt. Ja. Du, ser du den vackra utsikten här över... Ja, det är en vacker utsikt över dimman. Ja, den fina dimman. Nej, man ser inte så mycket hav. Nej, jag sa det. Man ska inte skjuta upp. Vi sa ju att vi skulle filma egentligen igår. Men bara, nej, vi gör det imorgon. Ja. Tänk, när ska man lära sig? När ska man lära sig? Vara i nuet och göra det direkt. Nej, men då kanske vi är på väg till Friedrichstadt då. Ja. De hade billig diesel också i slutet på den här ställplatsen. 1,95. Men vi hade ju tankat fullt precis innan. Så hade vi tankat. Men nu får vi vidare. Åh, det ska bli så skönt när bilen sätts igång för då får vi värme. Yay! Andra sidan.
Vad gör vi nu? Ja, vi åker i hamnkvarteren nu. Det var spännande vad Google vill att vi ska åka. Google är verkligen... Google Maps är så äventyrlig. Hon bara, nej men vi tar in dem lite på hamnområdet. Fast det här verkar ju vara en väg i för sig. Men gud, han pratar i telefon liksom. Okej. Okay. Jag tyckte han blinkade. Kanske vi också kommer att få åka runt för att det är omledning. Undra på att det kom 18 000 tåg i natt. Så mycket järnvägsövergångar det var här. Nej, där kommer vi nog inte stå någon mer. Det var lite för mycket oväsen. Efter 4 kom det. Ja, efter 04. Nej, och sen var det mycket tåg också vid 9, 10, 11 där när man skulle sova. Nej, det var inte trevligt. Ja, det är det verkligen. Folk parkerar lite som de vill. Ja. Nu är du sklingan. Vad tycker du om min frilla idag då? Ja, riktig afrofil. Inte hur den blev. Men hörde du, vart är vi på väg? Vart är vi på väg? Till Friedrichstadt. Tack Lasse Bengtsson. Oj, för tips! Vad hände? Det finns en snabbare rutt vill ha den helt plötsligt. Så. Jaha. Nej, jag vill ju åka den färjan. Vi ska åka färjan över Elbe idag. Men vi ska också köpa en värme. Vi måste titta på ställen som kan ha värmepumpa. Värme... Nej, värme... Vad heter det? Kupévärmare. Värmefläkta. Men det borde väl mackar ha. De brukar ju ha kupévärmare ändå. Oj, vad det guppar. Men vi har ju några timmar på rull nu framför oss. I dimman. Hoppas att den lättar. Undrar var Lützen ligger. Det här slaget vid Lützen. Där dimman gjorde att någon av dem vann. Kommer jag tänka på nu. Kanske ligger här någonstans. Lützen. Det måste jag googla. Nej, Lützen låg vid, borta vid Leipzig, där forna öst Tyskland. Så det ligger inte här i närheten. Vi åker ut från Brake. Vilka fantastiska trädgårdar. Här är värsta vassskulpturen. Wow. Ja, grymt vilka trädgårdar. De kanske har såna här trädgårdstävlingar här. Ja, den här kyrkan glömde vi. Katedralen. Ja, ja. Det får gå ändå. Kolla här, vad står det här? Autoglas var det där. Här har vi kartoffel. Tur att vi köpte kartofflar igår. Kartofflar och feta. Ställde du in det? Ja. Det glömde jag helt bort. Vilka fina hus. Så här vasstak. Eller vad det heter. Hötak, halmtak. Gud vad lite man vet. Vad mycket man vet och vad man lite man vet på samma gång. Resa är verkligen att lära. Det är ingen kliché. Det är högsta sanningen. Eller hur? En kliché och klyscha. Samma sak. Kliché. Där lämnade vi Brake, trodde jag. Men det var det inte. Det var Goldsvaden som hade så fina trädgårdar. Jajamensan, då förstår jag det hela. Och ibland kan det ju vara så
på Google Maps att att de säger så här, varning för kö, varning för kö, och så är det inga kö. Som det var nu till exempel. Än så länge har det inte varit kö där det stod att det skulle vara kö. Nej, precis. Så det kan ju vara liksom positiva överraskningar också.